Det framgångsrika startupföretaget Scrouts har surfat igenom hela Greklandskrisen, dubblat sin omsättning varje år och kunnat anställa 100 personer. Men den här veckan tog det plötsligt tvärstopp även för Scrouts. We've seen obviously a very sharp drop during Monday throughout the week. It's 50% almost down in terms of traffic, revenues and everything else. We've talked to lots of our merchants and they've pretty much said the same thing about their businesses. During this week it was obvious that we could not charge anyone. Affärsidén är att hjälpa folk att köpa billiga varor på nätet. Men i Grekland används kontanter även vid näthandel. Och eftersom folk inte får ut sina pengar kan grekerna inte köpa vare sig elektronik, cyklar eller heminredning. We were heading to a very good profitable year, so the country would have like a very good tax from us during the last week, and if this continues we're not going to be profitable, and only from Scrooge there going to be lots of taxes missing. Många av de anställda här har fått erbjudanden från Silicon Valley och skulle lätt kunna få jobb utomlands. De har valt att stanna i Grekland trots krisen. Men det som har hänt den senaste veckan har gjort att även de börjat bli oroliga för framtiden. Je m'inquiète beaucoup. On entend beaucoup de choses par-ci par-là et on n'est pas sûr on a aucune idée de ce qui va se passer. C'est ça qu'on a peur plutôt, je crois. Obviously, a yes vote would mean at least some breathing room and some stability, whereas a no vote might be more trouble ahead. If it's something for the short or for long-term good of the country, I'm not sure. Nobody could be. Rädslan har börjat sprida sig i Grekland. Folk räknar med att det kanske redan nästa vecka blir en, vad de kallar för en haircut, hårklippning. Det vill säga att alla som har tillgångar på banken blir av med en del av sina pengar. Och opinionen svajar. Idag är det jämnt lopp mellan ja och nej-sidan. I think people are yes mainly driven by fear during the last week, and it's not a good companion to be. What's the worst case scenario on Sunday? It's very tragic to hear people inside their own family being split or not talking because they support different parts, different votes. And I think the worst case scenario would be a very close referendum. Vi har med oss Elisabeth från Aten nu. Elisabeth, valtemperaturen börjar stiga. Ja, idag har det kommit upp en hel del valaffischer i alla fall här i Aten. Mest från nej-sidan kan jag säga. Annars är det i princip valkampanjen ni ser bakom mig här. Om en timme ska premiärminister Tsipras tala till det grekiska folket här på Sigmatorget. Och oppositionen håller sitt ja-rally en kilometer härifrån. Så att det här är chansen att övertyga väljarna om de ska rösta på söndag.